Är det här ett riktigt rally som kommer att hålla i sig nu? Det är naturligtvis den gigantiska frågan här nere på börsgolvet. Och det är ju fullständigt omöjligt att hitta någon form av konsensus. För nu är den här uppgången, som de flesta säger att de redan hade prisat in naturligtvis. De här självförtroendet ökar ju naturligtvis när det går uppåt. Det är alldeles klart här, men det finns ingen konsensus. Och de handlare som jag har pratat med och tittat på deras internbrev, så om man ska låtsas att det finns någon form av majoritetstänkande, så verkar fler och fler av handlarna nu sent i natt säga till sina vänner, sina bekanta etc. etc. att se upp under fredagen. Nu gäller det första en och en halv timmen. Måste blankarna ge upp eftersom volymen här under rallyt på torsdagen var relativt blygsam. Man hade ju kopplat indexuppgången med att volymen skulle stiga kraftigt. Det gjorde den inte. Alltså är det många som sitter och väntar och avvaktar. Och sen tror man under de sista två timmarnas handel idag så ökar risken för att man plockar hem vinster. Om inte, som de flesta har sagt här ute med, om inte momentumet håller i sig. Men vad är det som gör att momentumet håller i sig? Jo, om det kommer någon stark nyhet som gör att det kan fortsätta till nästa vecka.